God morgon och välkommen till SM6 YC On Air. Och här befinner jag mig i hamnen Gottskär hemma i Onsala, och idag ska jag be mig ut till fyren Nidingen, rakt ut på havet med ribbåt. Det kommer att blåsa en hel del så det blir lite skuppande. 19 grader när det är som varmast, men det blir nog väldigt trevligt. Och jag ska ut och aktivera Pota och vård flora och fauna på fyren Nidingen. Alltså ett nytt portabeläventyr. Du är varmt välkommen, nu kör vi igång. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. Ja, det här med att vara radioamatör, det är ju inte bara att sitta vid skrivbordet, greja med radiostationer, löda, greja med antenner, utan det kan ju också vara ett äventyr. Och vi åkte här ut till Nidingen för att njuta av naturen och också köra lite radio förstås. Och destination Gottskär Nidingen anordnar just resor till Nidingen, och man kan ta med övernatta där och njuta av den här fantastiska miljön. Och ja, det har funnits här fyra sedan 1624, redan under tiden som Halland var danskt, och i de här vattnen så över 700 fartyg förlist eller gått på grund under århundradena. Så en riktigt spännande utflykt, ett riktigt äventyr, och du är förstås varmt välkommen. Ja, då kommer vi fram till Nidingen, den här fantastiska fyrön som är alltså ett naturreservat och ett Natura 2000-område och en helt fantastisk plats. Och vägen hit, ja, det guppar ju lite grann, men han körde så fint. Så absolut inga problem, och ungdomarna som var med, de skrattade och de trodde de var på Liseberg och åkte karusell. Riktigt trevligt. Nu ska det bli promenad här, lite fika och så småningom radio. Nidingen är verkligen en möjligheternas plats för oss radioamatörer. Förutom havet som hjälper våra kortvågssignaler att nå riktigt långt, så tillhör ju då Nidingen ögruppen EU 043 som man då kan aktivera i IOTA-programmet riktigt bra. Här har vi också ett naturreservat och ett Natura 2000-område som man kan aktivera enligt Pota och enligt vård flora och fauna. Riktigt bra. Här finns det också 3 stycken fyrar. Både den östra och den västra historiska fyren har varsitt nummer enligt Lighthouse-programmet, men också den aktiva fyren. Riktigt spännande. Ja, här kan man verkligen aktivera många roliga saker som radioamatör. Ja, det här blir väl en trevlig utsikt när man ska aktivera Pota, vård flora och fauna och en fyr, och verkligen ser ut som en ö. Det här blir ju riktigt trevligt, och med mig som ryggsäck har jag faktiskt passande nog en Subtech, en svensk tillverkare som gör mycket robusta ryggsäckar som ska tåla just att vara ute på sjön så här och bli lite blöta. Riktigt bra. Och jag har ju letat upp en plats här på ön som det finns lite jordmån i, så jag kan använda masten här. Så det tänkte jag. Och det blir ju fint här att få upp en enmatad antenn. Nu är det lite mitt på dagen, blir lite trögt. Men här handlar det inte om mängden kontakt givetvis, utan att få njuta, få uppleva naturen. Och sen blir det mer promenader, det blir mer fika. Det här blir ju riktigt nice det här. Så, och vad har jag med mig mer? Jag kör ju givetvis mina Savotta-prylar i ryggsäcken, det går inte att komma undan. Och kommer köra FX4 CR. Och litet batteri och min lättfixantenn från X10 givetvis. Så nu är det dags att ge sig ut och se hur jag kan få upp min antenn helt enkelt. Ja, jag måste ju säga att små portabla stationer som ändå kan ge ut 20 watt är ju absolut det mest ultimata att ha med sig ute i alla förutsättningar. Och det här är ju första generationens FX4 CR och riktigt bra mottagning. Låter helt okej, 20 watt, låg batteriförbrukning. Den är inte CE-märkt, det är gjort av en privat
Kinesisk radioamatör, Yu, riktigt trevlig kille, väldigt hjälpsam för oss alla användare som är med och experimenterar med den här radion förstås. Golf Zero, Romeo, Quebec, Lima, High Dawn, 5 by 9. Roger, roger there. Very good day to you there. Thanks for the 5 and 9, Matt, and you're also 5 and 9. 59 also, Matt. Thank you for the park, 7-3, and have a good weekend. Bye-bye. Ja, bye-bye, 73, QR set. SM3, NRY, härligt Thomas att höra dig. Jag befinner mig nu på Fyrön Nidingen, mitt ute i havet, kom. Härligt, tack för 40 meters aktivering. Hördes ingenting på 20. Du är 5-7, Mattias, kom. Ja, härligt. Du är 5-5. Jag kör enmatat 20 watt här och tittar ut över havet, kom. Ja, vad härligt. Ja, jag hoppas du har fint väder där, kom. Ja, helt underbart, helt underbart. Det bränner på riktigt skönt faktiskt. Ja, vad kul. Ja, men lycka till med aktiveringen där och... Nu pratar vi SM7 BUA. Hejsan, kul att höra dig Mats. Jag befinner mig vid Fyrön Nidingen, rätt ut i havet här och tittar ut över vattnet, kom. Ja, fantastiskt. Det är 5-7, ju kanonfint. Ja, jag såg dig på GX-klustret så jag tänkte jag måste se om jag kan höra dig. Lycka till, jättekul Mattias, så roligt att vi fick träffas i lördags och det var ju en upplevelse. Lycka till med Pota, SM6 Pota, SM7 Urva norra. Ja, fantastiskt roligt att träffa dig Mats och jättekul också att vi fick kontakt här. Du är 5-7 till Nidingen. Ha en riktigt fin dag, 73. Och då är man hemma i Onsala och Gottskär igen och vilken utflykt. Helt fantastisk båttur, så fint kört och verkligen en riktigt trevlig plats att besöka. Och när det gäller amatörradio, ja det gick ju superbra. 46 kontakter på en liten stund. USA, Europa och även 2 svenska radioamatörer. Thomas, SM3 NRY och Mats, SM7 BUA. Riktigt kul att få kontakt med er också på 40 meter. Tack så mycket för att du följde med ut på det portabeläventyret. Kör mot portabelt så hörs vi snart igen. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5 by 7 here at the park over.